Nu ska vi prata om alkoholer, en ny grupp av organiska ämnen. Och OH kan man tänka på där. För det som är typiskt för dem, det är att de har en OH-grupp. Nämligen en hydroxylgrupp kallas det för. De består alltså av kol, syre och väte. Det finns envärda alkoholer och då heter de på motsvarande sätt metanol, etanol, propanol, butanol, pentanol och så vidare. Så man har sett ett OL på slutet av själva namnet. En metanol ser alltså ut så här. En kolatom med sina fyra bindningar och till en av bindningarna så sitter det en OH-grupp, en hydroxylgrupp. Skulle man räkna ihop det till en vanlig summaformel så blir det alltså 1CCH3 och OH. OH-gruppen vill man ha för sig för att visa att det är en alkohol. Sen har vi nästa. Etanol, nästa i storlek, då är det två kolatomer och så sitter det bara en enda OH-grupp på ett av kolen. C2H5OH blir det när man räknar ihop det. Och det här, det är ju vanlig spritalkohol som finns i whisky till exempel och vin och sådär. Det här däremot, det är det som kallas också för träsprit.